skott av Filip Eriksson. Sirius kommer storvård. Bra spelat och styrningen är magnifik fram till 5-0. Filip Erikssons 5-1 i den första perioden. Ett bakåt spel på Filip Eriksson. Det blir här istället. Och det är bra spelat och det är reducerat bränns. Det blir något av det mål för Sirius. Eriksson! Omställningen för 6-4 Sirius. Och där, då är han ju hur kylig som helst. Fint spelat och det är reducerat igen. Eriksson, oj, oj, oj. Vilken... I mitten och då sitter tredje målet även för Jakob Drevs i den här matchen. Där kommer det precis när... Här istället. Moderklubben i Gävle. Oj, där stänker det till bara. Eriksson i mål. Dubbla powerplay från Sirius. Eriksson har varit involverad och då gör han mål. 39 minuter och 15 sekunder tog det innan nollan spräcktes för Sirius. Här då, Drevs. Finns det läge? Ja visst. Diagonalen som träffs läset kan förlänga upp den. Läget då för 5-4 Sirius när... Det kan också bli väldigt vanskligt. Victor Nystedt som tappar den här bollen. Där är mål igen. Direkt efter.